Ja, det är ju många som känner sig extra ensamma nu. Ja, djuren har ju väldigt stor betydelse för människor, särskilt de som är ensamma. Prata med dina grannar och gör det då för guds skull inte när du är upprörd. Det är ju liksom kulturskillnader mellan Danmark och Sverige. Så det har det ju alltid varit. Hej och hjärtligt välkomna till ännu ett avsnitt av Goda Grannar TV. I det här avsnittet kommer vi ha fokus på det äldres situation och hur det är att leva som riskgrupp och inte få ha de sociala kontakterna du brukar vara van vid. I avsnitt 1 hörde vi hur Gunn-Britt från Örebro berättade om hur det är att leva under coronapandemin. Och det är nog många som känner igen sig med beskrivningen att man känner sig kanske lite ensam. Hur länge kommer det vara så, undrar nog många, och vad ska man göra för att bäst ta sig igenom den här perioden? Min första gäst idag är vår förra socialförsäkringsminister Annika Strandhäll. Och i det här avsnittet har vi fokus på våra äldre. Hur upplever du att de äldre har påverkats i just den här krisen? Jättemycket. Det är ju våra äldre kanske som har påverkats mest av alla. Min farmor är en av dem. Hon gick bort i slutet av april och bodde på ett äldreboende. Och där måste man ju skänka verkligen dem en tanke. Och de anhöriga som finns runt omkring. Mycket erfarenhet som har försvunnit. Och jag var så otroligt glad häromdagen när både Expressen och DN gjorde stora reportage där de speglade 100 olika livsöden. Kring personer som nu har gått bort i den här pandemin, så att det inte bara blir en siffra. Och då ska man komma ihåg, och det vet ju inte minst ni som jobbar med bostadsfrågor, att vi också är ett av de samhällen i världen som har väldigt många ensamhushåll. Många äldre som var ensamma redan från början. Den här ensamheten som du är inne på, för det är ju någonting som vi verkligen har märkt av. Vi har ju ringt runt till våra medlemmar 70 plus och pratat. Och väldigt många har just uttryckt att man blir otroligt isolerad. Vad tänker du kring det? Jag är så glad att du lyfter den frågan och också lyfter det exemplet som ni är då, genom att ni har ringt runt till era medlemmar som är 70 plus. För man måste ju ändå fundera över, vi befinner oss mitt i den här brinnande krisen, den här pandemin. Och hur kan man på något sätt göra någonting gott utifrån det här? Jag vet ju äldreboenden där man har köpt in iPads till exempel, som de äldre får använda för att man ska kunna ha kontakt med anhöriga. Och jag tror att det är så klokt att hitta de här olika sätten, för att som sagt, vi vet inte hur länge det här kommer att dra ut. Och där tror jag att vi som samhälle också kanske kan hitta den värmen och solidariteten med varandra och våra äldre i det här. Hur funkar kontakten med väljarna? Har du hittat nya sätt att hålla relationer? Ja, men absolut. Jag har ju sedan lång tid jobbat ganska mycket via sociala medier. Och det har ju blivit så att jag har lagt ännu mer fokus på det nu. Jag blev ett expert på liksom Zoom och alla de här olika varianterna. Hur man ska rigga sin mobiltelefon på böcker som ett stativ är jag bra på nu också. Och det som har varit intressant när man då kopplar upp sig digitalt alla, det är ju att man också på vissa möten har betydligt fler medverkande för att det är så enkelt att delta. Så en positiv effekt kan kanske vara att fler har haft möjlighet att vara med och finnas med i ett politiskt sammanhang och lyssna. Ja. I någon mån så kommer vi ju som folkrörelse att behålla en del av det här även framåt som ett komplement. Sen kan man ju aldrig ersätta liksom personliga möten så här, men ja. Stort tack för att du tittade in och att jag fick möjlighet att ha en liten pratstund med dig, och så får du väl också ha en trevlig sommar när det väl blir dags. Tack så mycket själv och njut av sommaren. Ja, det är ju många som känner sig lite extra ensamma nu när man inte får träffa nära och kära som vanligt. Men det sägs att några som kanske klarar sig lite bättre är djurägare. Om det stämmer har vårt team i Malmö bestämt sig för att reda ut genom att ställa frågor till hundägare. Ja,
Alltså om du har en hund så är du tvungen att bry dig om den och ta hand om den. Så att det gör att du fokuserar inte lika mycket på dig själv. Och speciellt i de här tiderna så är det väl bra att inte liksom ha fokus på din egen väl och ve hela tiden. Utan bry dig om någon annan också. Ja, jag tror att hund kan hjälpa om man känner sig ensam eller isolerad. För man kommer ut och går och träffar andra människor och så. Man känner sig mer delaktig, man pratar med lite hundmänniskor och så. Men det som skrämmer mig nu, det är ju att många skaffar en valp i dessa tider. Och sen vet de inte kanske vad de ska göra sen när de ska börja jobba igen. Det tycker jag är lite hemskt. För att det är viktigt att vara hemma med sin hund så mycket som möjligt. Duktig kille. Jag träffar ju många äldre när jag är ute på promenader. Så på så sätt så märker jag att husdjur hjälper nu äldre under corona, det tror jag. En som kan mycket om djurens påverkan på människor är Lena Lidfors, professor vid SLU, Sveriges lantbruksuniversitet. Hon har forskat särskilt på interaktionen mellan djur och människor. Hej Lena, hur är det med dig? Hej, det är bara bra. Vi har ju intresserat oss lite grann i det här avsnittet av Goda grannar för människan och djurens relation. Och den första funderingen jag har, det är lite grann hur stor betydelse har ett djur för människan i till exempel en tid av kris som nu? Ja, djuren har ju väldigt stor betydelse för människor, särskilt de som är ensamma. Då är ju ett djur ett stort sällskap och man har ju sett i forskningen att särskilt äldre människor som bor ensamma, särskilt äldre kvinnor, har väldigt stort stöd av att ha en katt eller en hund. Och för många är det ju en familjemedlem som bidrar till vår välfärd genom att den här fysiska kontakten gör att man blir lugnare helt enkelt. Vad skulle du säga är som gör att djur är så betydelsefulla i de här sammanhangen? Vad är det som det ger människan i relationen? Kanske framförallt då om man är lite ensam. Jag tror att vi människor har en lång historia tillsammans med djuren. Hunden domesticerades ju redan för 15 000 år sedan. Och de har hjälpt oss med så mycket som att jaga byten, bära hem byten till jägaren, vakta gårdar och bostäder. Och det har nog lett till ett ömsesidigt beroende kan man säga. Hunden behöver oss för att få mat och vi behöver dem för att få stöd och liksom den här sociala kontakten med hunden. Då. En sista fråga som jag funderat lite grann på. Nu har ju pandemin kanske inte pågår så länge, men har man redan börjat se till exempel att fler väljer att skaffa husdjur? Ja, absolut. Det har till och med varit så att det har varit nästan blivit ont om fiskar till akvarier och marsvin, gnagare, burfåglar. Så att det verkar vara en allmän trend nu att man vill skaffa sig ett husdjur och då passar man på nu när man är mer hemma. Sen vill jag sätta upp en varningsklocka här att det är viktigt då att man tänker igenom att sen när saker och ting går tillbaka till det vanliga att man verkligen har tid och råd att behålla det här djuret till dess livstid är slut. Just det får inte vara bara någonting för stunden utan det är ett långt åtagande man såklart gör. Stort tack Lena! Tack så mycket! Nu ska vi över till Karin, Berit, Ulla och Kari i Sundbyberg för att höra hur de resonerar kring läget. Hur är det att vara äldre i coronatiden? Nu säger vi cheers, tjejer. Ja, men, skål. Skål. Skål, allihop. Skål. Ja, nu har jag träffat mitt yngsta barnbarn. Hon är 11 år. Ska fylla 12. Hon är väldigt medveten om att hon ska inte vara in på mig och hon har varit med på landet. Men barnbarnsbarnen som jag inte har sett sedan i julas. Det tycker jag är väldigt tråkigt att man inte får träffa dem. Det tycker jag är det värsta med den här coronan. Ja, och jag fick ju en liten ny släkting här för inte så länge sedan som jag bara sett på kort. Ja, och en som fyllde 3 år också. Jag vet inte hur hon ser ut nu. Det går ju så fort när de är i den åldern. Men det är såklart att man lever ju inte samma liv som man gör normalt. Det kan man ju inte säga. Utan vi är ju ändå, det är väldigt strikt. Ja, men jag tänker på folk som kritiserar Sverige och ut i landet och även här. Då, att ingen vet ju, ingen har ju en aning om
vad det är som är bäst just nu och vad som är sämst. Och då känner jag att då kan man ju bara förhålla sig till det vi har. Och jag känner mig rätt nöjd med att vi inte har blivit inlåsta. För jag tror att det, alltså en inlåsning, en instängning, om man ser ut i Europa, det har ju tagit jättemycket på människors, alltså den mentala delen. Jag tycker vi lever ju ändå, har ju levt ändå i någon slags karantän här. Mm. Därför att vi inte träffas inomhus. Man håller avstånd även med vänner. Mm. Ja. Det är ju verkligen goda grannar. Ska vi smaka på rosén tycker ni? Ja, det tycker vi. Skål. Skål för goda grannar, goda vänner. Mm. Oj, det var gott. Dum, bom, bom, bom. En granne kanske inte alltid är hjälpsam. Vi har besökt och frågat några malmöbor om vad de tänker kring sin granne Danmark som har hotat med att hälla bajs i vattnet. Dum, bom, bom, bom. Eller, jag är inte så inställd på det liksom. Jag har sett mest rubrik och jag tänkte bara, vad är det här nu? Vad håller de nu på med? Ja, det kan de ju sluta med va? Eller kan de skaffa ett reningsverk? Så löser biffen på det sättet. De behöver ju inte slänga ut det till oss. Det är oansvarsfullt och det är inte schysst alls. Nej, det är inte så jättekul att de gör det. Känns det som att de är en bra granne just nu? Nej, inte alls. Det är ju liksom kulturskillnader mellan Danmark och Sverige. Så det har det ju alltid varit. Så att det är så tråkigt med dålig grannsämja. Och vi har nu med oss vår förbundsjurist Susanna Skogsberg på länk för att återigen svara på en fråga från en tittare. Jag har ett nyinflyttat par som är väldigt glada i dansmusik, sån där techno, och de gillar att skriva upp volymen. Och jag vill inte vara en tråkig sur gubbe, men finns det regler för hur högt man får spela och när jag har rätt till att klaga? Ja, men det finns givna svar faktiskt. Men om jag ska svara som Susanna, så skulle jag hellre säga det att prata med dina grannar. Och gör det då för guds skull inte när du är upprörd, utan vänta lite grann och gå in dit och tala om att det hörs väl. Då brukar det mesta faktiskt lösa sig på det sättet. Men juridiken säger att man får inte störa och då ska man vända sig till hyresvärden. Och hyresvärden skickar ett varningsbrev som säger att slutar du inte med det här så kan det hända att du får flytta. Så tipset till Stig är, prata med grannen. Funkar inte det, prata med hyresvärden. Ja, och han kanske kan, det var ju nya grannar, han kanske kan hälsa dem välkomna. Och ta dem vad han heter och säga att han är närmsta granne. Och säga lite fint också att han har hört att de gillar techno. Och det gör inte han. Han kanske kan svara med att spela lite progmusik eller någonting. Och så kan man se lite grann om det utvecklar sig i någon riktning. Det där vet du, det där är ingen bra idé. Okej. Nej, men det förstår jag. Finns det någon skillnad mellan om man är störd av till exempel musik i det här fallet eller ett barn som springer väldigt mycket med träskor inne? Ja, nej, men det finns skillnad, för att i hyreslagen så står det att barn som leker till exempel som hörs, det får man leva med som granne. Sen behöver man ju inte leva med om det är ungar som helt går överstyr naturligtvis, det finns ju gränser för det. Men vanliga ljud som förekommer från grannarna, det får man lov att acceptera. Nej, men det förstår jag. Tack Susanna, vi kommer ju höras igen. Tack. Och har du en fråga till Susanna så tveka inte. Maila på tv@godagrannar.nu så ser vi till att du får svar på dina frågor. Hörrni, det tar emot att säga det, men programmet är nu slut. Stort tack för att ni har tittat och på återseende. Hej då! Hej då, trevlig helg! Du är som värsta Lennart Hyland där. Exakt, visst är det så. Bum, bum, bum.